Första gången jag talar i Kungsträdgården med Karl XII bakom mig, det gjorde jag för några år sedan åt det hållet, och säkert var flera av er med även då, så att det känns alltid lite extra tryggt och säkert att ha hjältekonungen i ryggen. Den här dagen är ju så mycket mer än bara ett fackeltåg för hjältekonungen. Det här är en partipolitiskt obunden manifestation till försvar för att vi ska minnas vår historia och våra förfäder. I dagens samhälle så vill politiker och etablissemang få oss att bli ett historielöst folk. Man vill skapa ett rotlöst folk, individualistiskt folk som är lätta att kontrollera. Och ett folk som inte kan sin historia kommer också att förlora sin framtid. Därför är det så viktigt för mig och för alla er som är här att vi levandegör den svenska historien. Vi tänker inte acceptera att man tystar ner svensk historia. Vi tänker inte acceptera att man förlöjligar svensk historia. Vi återerövrar svensk historia. Vi ser till att den svenska historien finns i vårt kollektiva minne och medvetande som folk. Och den oinitierade frågar sig, är det så relevant att minnas de gamla historiska kungarna och övriga personer som har kämpat för Sverige? Engelbrekt, Gustav Vasa, Gustav Adolf, Karl XII. Och tillåt mig då bara svara att från Engelbrekt till Karl XII är det ungefär 300 år. Och från Karl XII till oss, vi som lever här idag, är det också 300 år. Och det är lite perspektiv på Sveriges urgamla historia. Och hur många människor som har kämpat för det här landet under århundradenas gång. Det är inte så att de här personerna alla levde vid samma tid för länge sedan. Utan det är alltså århundraden emellan dem. Och säkert inspirerades vår hjältekonung Karl XII av upprorsledaren och frihetskämpen Engelbrekt som levde 300 år före honom. Precis som vi idag, när Sverige står inför akuta hot, kan låta oss inspireras av Karl XII:s kamp. Karl XII, han blev kung 1697, och ganska tidigt så kom det flera olycksbådande tecken. Hans far Karl XI dog, och efter en månad brann Tre Kronor slottet. När kung Karl skulle krönas så tappade han kronan, en krona som han själv valde att sätta på sitt eget huvud. Och flera av de här tecknena ansågs vara olycksbådande. Det kan man väl säga att de fick rätt i, med tanke på att Sverige efter några år angreps av ett förbund bestående av tre länder, nämligen Ryssland, Danmark och Sachsen-Polen, som gav sig på Sverige och Karl XII i ett läge då man trodde att Sverige inte var att räkna med. En ung och oerfaren kung, trodde man, som inte hade mycket att bjuda tillbaka. År 1700 bröt det stora nordiska kriget ut. Karl XII lämnade Stockholm i april och kom aldrig mer att få återse sin hemstad. Han lämnade alltså hem och familj vid 17 års ålder och krigade sedan försvarskrig för Sverige ända tills 1718, då han stupade. Där kan man tala om att offra något för Sverige och det svenska folket, att ge upp allt som 17-åring. Och kung Karl tvingade ner dem på knä. Han slog Europa med häpnad i Narva, i Dyna, varifrån faktiskt de här mörsarna kommer. Det är krigsbyten från Dyna utanför Riga
där svenska herren vann en avgörande seger 1701. Här står krigsbytena. I Hål of Shin 1708 och på många fler slagfält runt om i Europa. Karl den 12:e lyckades motbevisa de som hade tvivlat på honom och på hans förmåga. Och varför lyckades han med detta? Jo, för att han personifierar någonting helt annat än vad dagens ledare gör. Nämligen ett hjältemod och förmågan att leva som man lär. Karl den 12:e var inte som dagens politiker som bekvämt sätter sig i sina palats och låter andra utföra arbetet. Utan han var en av sina soldater. Han var ett med dem. Han stred ofta i främsta ledet. Han bar inga gradbeteckningar på sin blåa karolinska uniform. Det talas om att han var uppe först av alla i fält och gick och la sig sist av alla. Många vittnar om att han åt den sämsta maten, den som blev över efter att hans soldater hade fått sin mat. Det fanns alltså ett oerhört stöd för den här kungen under en tid då krig, missväxt och sjukdom var det som spreds bland herren. Och man kan fråga sig varför Karl den 12:e lyckades att få med sig hela det svenska folket på detta. Och det var just för att han var en av dem och han levde som han lärde. Det kan man inte säga om dagens ledare i Sverige. Jag vill hävda att ingen politiker i Sverige idag har tillnärmelsevis lika stort folkligt stöd som Karl den 12:e hade som enväldig kung under en tid då Sverige befann sig i krig. Det säger ganska mycket om hans förmåga att leda det här landet under väldigt svåra tider. Vi är inte här idag för att vrida klockan tillbaka till 1700-talet. Även om jag i och för sig vill ha det klargjort att jag gärna skulle ha levt idag under ett kungligt envälde hellre än under en socialdemokratisk mångkultur. Så att jag har det sagt. Men vi kan inte få tillbaka Karl den 12:e, men vi kan få tillbaka den anda som han stod för. Att vara modig och inte feg. Vi kan få tillbaka den här inställningen att man lever som man lär. Det gjorde han i fält och överallt annars. Och vi kan få tillbaka inställningen att anfall är bästa försvar. Det var den karolinska arméns devis. Det var den devisen som skördade segrar som fick hela Europa att häpna. Vi samlas här idag för att minnas detta och påminna oss själva om att i svåra tider som Sverige idag genomgår så är vår historia ett stöd. Att klippa av historien från ett folk, det är någonting som man känner igen från Sovjetunionen. Det var det bolsjevikerna gjorde och det är det vissa politiker i Sverige idag försöker att göra. De försöker att klippa av vår tillhörighet till våra rötter. De vill få oss att vissna som folk och vi kommer inte att låta dem lyckas med detta. Det är därför vi samlas här idag. I svåra och dystra tider så är alltså historien ett stöd för oss. För vi minns att Sverige tidigare har stått inför obeskrivligt stora problem. Precis som vi gör idag. Då ska vi ha detta som en tillgång. Och om det tidigare möjligen var så att landet Sveriges existens hotades, så är väl snarare problemet idag att nationen Sveriges existens hotas. Det svenska folkets själva existens hotas. Det är den kampen som vi måste föra idag, nämligen att stoppa och reversera det pågående folkutbytet i Sverige och se till att Sverige även i framtiden är svenskt. Och jag kan garantera att Engelbrekt, Gustav Vasa, Gustav Adolf, Karl den 12:e, de hade aldrig någonsin släppt in inkräktare frivilligt i landet.
Om ändå inkräktarna hade tagit sig in i landet så skulle de aldrig någonsin fått för sig att dessa ska integreras i vårt land. Utan då skulle de ha, för att citera Magdalena Andersson, vänt på varje sten för att få ut dem ur landet som inte ska vara här. Det är vad de hade gjort. Det hade våra förfäder, hjältekonungar och frihetskämpar gjort. De hade inte accepterat att Sverige ser ut som det gör idag. Det kan jag garantera. Så vi minns Karl XII och hans gärningar. Vi använder hans gärningar och alla de som offrade allt för Sveriges frihet då som ett stöd i vår nuvarande uppgift. Så kom ihåg att tack vare de ofantliga uppoffringar som det svenska folket gemensamt stod för då för att rädda Sverige, så lyckades också Sveriges urgamla frihet att försvaras. Karl XII, han offrade sitt liv för Sverige. Det slutade med att freden som då tecknades trots allt ändå bevarade Sveriges självständighet efter en livstid i krig. Nu är vår uppgift att återerövra den här friheten som för tillfället har skeppats iväg från landet till utländsk kraft i Bryssel. Vi ska återerövra vår frihet. Vi ska återerövra vårt land. Vi ska återerövra vår identitet. Vi ska återerövra vår kultur. Tusen tack för att ni har kommit hit den här 30 november 2021. Det här är en start på en lång tradition förhoppningsvis, där vi årligen träffas den 30 november från alla möjliga olika krafter i samhället som vill göra någonting gott för Sverige, som vill minnas vår svenska historia. Det här är alltså återigen ett partipolitiskt obundet evenemang. Vi inte bara bevarar svensk kultur, utan vi återerövrar och återupplivar svensk kultur där den är på väg att dö ut. Och det är precis det vi gör idag. Så min förhoppning och mitt löfte, till och med mitt löfte, är att vi ses här återigen om ett år, den 30 november 2022. Det här är en tradition som vi påbörjar nu. Tusen tack för mig.